Igår i dagens pizza. Vill du ha tallriken? Nej. Vill du ha tallriken? Ah, det går under. Där. Jag gillar stark mat så. Då kan man göra så. Sådär. Nu har jag den här på. Ja. Vad är det? Sådär. Gillar man det? Ja. Vad är det? Vad är det, Jenny? Jaha. Gillar man lite svartmål så gör man lite svartmål. Så där det där bordet. Och sen är det lite gång. Och det är gött att se lite. Så blir det bra. Vadå, Jenny? Va? Jag vet inte vad det är så. Vi kunde rätta att fortsätta spela med sig för 45 varje lördag. Vi kan spela någon gång ibland. Någon gång ibland, det vet jag. Någon gång ibland, ja. Inte för ofta. Du ska inte spela nu igen. Du ska inte spela särskilt. Nej. Vad har han en vecka kanske? Ja, något sånt. Något sånt, ja. Vad har du där? Min iPhone. Vad har du för tid? Ingen alls. Vad ska jag? Yeah. Du har ändå kommit in på din telefon.